Den brittiska supergruppen The Good, The Bad and The Queen meddelar nu att man kommer med en ny andra skiva, skriver Hufvudstadsbladet. Bandet består av medlemmar från tidigare legendariska band som Blur, The Clash, The Verve och Afrobeat. Wow, har vi någon finländsk supergrupp då? Nå ja, det finns den där gruppen som sitter vid Hagnäs torg och super till. Det är ju en supergrupp. Ja, men har de gett ut någon ny skiva? Nej, det är nog mera samma skiva och dessutom har han hakat upp sig.